Man kan mycket väl göra en fasad av nysågat virke. Då börjar man och lägger på underbrädorna och ser till då att hela tiden att man vänder dem rätt. Och det viktigaste när man vänder en bräda rätt, det är ju att man ser till att kärnan kommer utåt. Och sen när man sätter upp underbrädorna av nysågat virke så sätter man bara en spik eller en skruv i varje regel. Ja, när underbrädorna har torkat till, och det gör de snabbt för då kommer de ju ut i friska luften, luften når dem på alla sidor. Då kan man ska man normalt komplettera spikningen lite grann, för vi har väntat med att spika färdigt eftersom det kan bli problem när då virket torkar. Man kompletterar spikningen och sen så sätter man dit locken, och även där ska man se till att kärnan är vänd utåt. När man sen kommer till detaljer så är det ändå mera noga med att man ser till att det bara är virke av hög kvalitet som man sätter på vindskiva, på fönsterfoder och så vidare. För de detaljerna, dels är de mera utsatta för väder och vind, och dels är de ju svårare att byta faktiskt. Och här har man ju en stor fördel som användare av hemsågat virke. Man kan ju faktiskt välja bort och vara noga med att få hög kvalitet på sin fasad. Och en fasad som man bygger med stor omsorg och med virke som man själv har sågat, den, man kan nog räkna med att livslängden är, ja, den är mycket längre, kanske dubbelt så lång som en fasad byggd av virke som köps.